Skjut! Gott för helvete! Kom igen då för helvete. Bra. Thank you.
Fina kampar, bra. För korta klubbor. Vart var det nu? Men när vi ska hålla längre på. Vi måste köpa till så på länge. Ja, tillsatsen. Kom till nu. Fan, så mycket bättre. Vi har ju chanser. Thank you.
verkligen. Målvakten har ju inte signalen, han är död. Varför är det liksom fyra ryska? Det är det han påstår. Ja. Jag tycker inte vi var inte mer de första 5 minuterna. Inte ett dugg. Vi är jävligt samspelta, vi spelar inte lite. Yeah!
chansen då. Thank you.
två skär till närmare. Men... Ska bli kattor där. Det är som att det står vägen här. Alltså många kyrkar på det. Fredrik, kom igen för helvete. Chansen. Ja. Domaren i vägen. Linjeman måste hålla bort på sargen. Står och blockade sargen på gången. Samma linjeman står och blockade på gången. We'll be right back.
gud, vad gör ni? Oh!
Jag undrar just, jag ser vad tom på isen ett tag. Jag hörde ljudet från någon. Oj. Det kanske blir en bättre match. Bra matcha! Nej, inget framför mål där. Thank you.
Gary Moore. Bra Gary. Thank you.
kalas. Det är det första pass. Fredrik, kan du få ett mål nu? För långsamt. Thank you.
Thank you.
fram. Oh, exactly.
Modernt samhälle, du får inte blanda in religioner här. Ta flyg. Jag tror inte det, jag orkar inte reducera det. Var det nästan? Ja. Bra Fredrik, alla gånger fyra på kvart. Bra jobb där. Det är lite extra. Den här stöten här. Nej, pucken är stöt. Flyga däng. Det är så kul det här. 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 Det är så kul